rapsgula fält, vår hemmaplan, Skånes fotbollsland. Här föddes drömmar om guld och ära. Vet vad vi vill och vart vi ska. Och från en dröm till verklighet, ingen kan stoppa oss för alla vet. Vi har vår plan, vår kämpaglöd. Vi är här, vi är nu, vi är tillsammans. Framåt mot seger och nya mål. Känslan som uppstår i publikens vrål. Ena till kärleken, för fotbollen. I mer och mokon ska vi leverera. IF Limhamn Bunkeflo blev precis mästare för flickor 14. Ett stort grattis säger jag. Matchens ledare har jag här. Grattis! Tack! Beskriv din insats idag. Min insats? Ja, du blev matchens ledare. Vi börjar med dig. Ja, det gick bra. Jag gjorde 2 mål. Mm. Det var bra. Mm. Hur var tankarna innan matchen? Final? Det var nervöst tills jag gick igenom där. Då kändes det bra igen. Mm. Mm. Ja. Om du tänker hela lagets insats, om inte bara så i denna matchen, utan det har ju varit en lång resa till den här matchen i Sandby. Det var riktigt bra kämpat. Vi har spelat som ett lag hela vägen. Mm. Landskrona Boys besegrade SC Trelleborg i pojkar 14-finalen här i DM. Och jag står med matchens ledare, Hosaifa Ali. Ett stort grattis först och främst. Tack så mycket. Beskriv dina känslor just nu. Ja, det känns skönt. Jag är jätteglad. Det känns skönt, jag är glad och allt. Det känns bra. Vad tror du juryn såg i ditt målvaktsspel eftersom du blev utsedd till matchens ledare? Kanske för att jag är modig. Jag vågar. Jag går ut, jag skjuter, lyfter upp bollar, jag tar bra beslut. Jag är stabil i målet och Finalen i flickor 16 är avklarad. Segare blev FC Rosengård mot Veberöds AIF med 5-2. Och jag står här med Alice Enehov. Först och främst ett stort grattis. Tack så mycket. Beskriv hur du känner inom dig just nu. Jag känner mig väldigt stolt för vårt lag. Vi har kämpat hårt sedan i våras. Och vi gjorde en bra match idag. Vi höll högt tempo och vi jobbade tillsammans. Mm. Så jag är väldigt nöjd och stolt. Om du ska ta ut en sak från matchen som ni gjorde allra bäst, bortsett från målen då eftersom det är de som är avgörande, men om du någon sak från matchen som du, det här gjorde vi bra. Jag tyckte vi hade bra återövning, vi kämpade hela tiden och jagade efter boll. Om någon tappade så jobbade vi tillsammans som ett lag. Så jag tror det är det jag var mest stolt över. Vi som står vid sidan och ser matchen, det är en final, kan ju tänka sig att det är väldigt häftigt. Mm. Är det det att vara där ute? Det är nästan fullsatt på läktaren. Ja, det är väldigt roligt faktiskt. Det är roligt att spela inför stor publik och man känner känslan tillsammans. Så att det är en viktig match att spela och det är de man vill spela. Mm. Min kollega här sa innan att jag skulle inte glömma att fråga. Hur firar ni detta ikväll? Det blir nog kanske något gott att äta och ha bara roligt. Mm. BK Olympic blev på eftermiddagen här mästare för pojkar 16 när man besegrade Landskrona Boys med 4-0. Och jag står med matchens lirare, Tarik Durdevic. Stort grattis får jag säga först och främst. Tack så mycket. Hur känns det här inne just nu? Känns väldigt skönt, väldigt bra. Vad var, tror du var det avgörande att ni blev mästare och inte Boys? Vi spelade med hjärtat från första start och vi behöll fokuset till slutändan. Mm. Och du själv blev utsedd till matchens lirare. Mm. Vad tror du var grund från vår jurys sida att de valde just dig? Jag tyckte jag gjorde en bra presentation när jag kom in. Kanske inte, jag kunde höjt mig några växlar till, men det räckte till ett mål i alla fall. Så,
När Skånes fotbollsförbund var i Södra Sandby förra gången 2019 så hade vi tält åt det hållet och där hade vi då segerintervjuer. Och då intervjuade jag Annie Paulsson. Och då var du i Furulund som spelare och nu är du domare. Ja. Skillnaden? Det är en stor skillnad. För att det är ju helt annorlunda att spela och att döma. Men det är fortfarande samma. Man laddar upp och man är taggad. Man är taggad på att vinna, nu är man taggad på att göra bra ifrån sig istället. Ja. Så att fortfarande är det på två helt olika sätt, men samma känsla. Vad var det som fick dig att börja döma? Jag började redan när jag var 14, så det var ju innan 2019. Det var det, ja. Som föreningsdomare, för att jag älskar fotboll, tycker det är skitkul. Så att varför ska jag inte döma också? Och sen så tyckte jag det var jätteroligt, så jag har fortsatt och... Ja, nu gått till distrikt också. Ja.